Misstankarna om Madeleine bekräftas, har spekulerats under lång tid. Det som spekulerats kring prinsessan Madeleine under det senaste året visar sig stämma. Här är uppgifterna som bekräftar allt. Ett nytt kungligt år ligger framför oss, och det väntas bli fullspäckat som vanligt. Dessutom är det ju i år som prinsessan Madeleine och Chris Wanil väntas flytta hem till Sverige. Men innan dess är det hög tid att blicka tillbaka på 2023. Och nu bekräftas en misstanke som länge funnits kring Madeleine. Nya uppgifterna om prinsessan Madeleine är som man trott. Ja, Madeleines beteende under 2023 sticker nämligen ut. Det är när den kungliga bloggen UFO No More sammanfattar kungligheternas år, som misstankarna kring Madeleine bekräftas. Det gäller en sammanställning över hur mycket, och lite, kungligheterna runt om i Europa har jobbat under 2023. Kikar man närmare på vårt kungahus, hamnar kungen och kronprinsessan Victoria i topp. De hade 140 respektive 141 officiella uppdrag. Överlag är den svenska kungafamiljen riktiga arbetsmyror. UFO No More rapporterar att de arbetade 218 av årets 365 dagar. Ja, till och med på julafton var kronprinsessfamiljen ute på jobb. Frågetecknet kring Madeleine, efter flytten till Sverige. Åter till Madeleine. Enligt bloggen hade hon ynkat 13 offentliga framträdanden under hela 2023. Föga förvånande, eftersom prinsessan Madeleine bor i Florida till vardags. Istället för att göra kungliga framträdanden jobbar hon flitigt med World Childhood Foundation, ett arbete som sällan dokumenteras. Nu när Madeleine flyttar till Sverige är många nyfikna över hur hennes roll kommer ändras. Hon är trots allt en aktiv och arbetande medlem i kungafamiljen, och när avståndet inte sätter käpparna i hjulen kanske hon kommer dyka upp oftare. Självklart kommer vi se henne i en mer framträdande roll, har Ebba Kleberg von Sydow sagt i Nyhetsmorgon.